Ursäkta? Linan växer i hållning. I fruktan finns styrka. Linan växer i hållning. Hallå, kan jag hjälpa dig med någonting? Du får inte gå in där. Hallå? Vem är du? Jag har dödat min fru. Vill du ta ut handen ur fickan? Jag skulle vilja se händerna, jag är snäll. Tack. Berätta vad som har hänt. Vi bråkade och jag ströp henne. Var är din fru just nu? Var är din fru? Hemma. Hon är hemma. Okej. Jag ströp henne.